Visst. Lite irriterat på bristen på, för jag tycker tyska automatkanoner är bättre på sig tidsutvagnare än den här. Mm. Heter kartan Sweden? Ja. Yep. Vilken stad är den baserad på? Det är en fransk stad, alltså slottet i mitten är baserat på Kungliga slottet. Ah, vad trevligt, då skjuter vi sönder det. Och det på A-punkten är baserat på Riddarhuset. Man kommer känna igen dem, man känner igen de byggnaderna. Check. Jag spanade vänster. Ah, jag ser er så. Nu spanade jag höger av misstag. Jag följer efter herr Adler. Ni kan klicka på kartan där ni vill spana. Jag kör på mig den vandalen. Ska vi mot B? C. C. Jag fattar att vi ska mot C här. Stridsross förbereds till riksmiddag. Du sitter i en BT-7, du kommer vara snabbare än alla andra. Sluta köra på ett bakifrån och kör runt mig, ditt nöt. Men tycker om hur exponerad du är, Adler. Nej, den är 2.3 tror jag. Nej, den kan vara 2.0 upp till 2.3 i möten. Man kan få, alltså, när du har satt dig i en situation eller vad kallar det, så kan du få minus 1 till plus 1 kan motståndarna vara. BT7 är dock 1.3, så det är ingenting att klaga på. Jag backar. Första tanken jag ser som är fientlig karaktär skjuter mig omedelbart och one-shotar mig. Ja, välkommen till min första match i War Thunder stridsvagnar, säger jag bara. Det var exakt så det var för mig. Men det är också därför som jag kör bakom Von Adler och försöker skydda honom, därför att annars så kommer någon då och kasta någon ölflaska bakom hans stridsvagn och träffa föraren. Ska vi in mot B nu, eller? Det verkar ju inte dyka upp så mycket fiender här, så... Jag rullar mot B, jag kommer från span. Sitter i en fransk vagn, det ser ut att gå långsamt. Jag följer bara efter riddaren här. Det är rätt många fiender där. Backlingspaket. Jag har tyvärr inte artilleri på det här fordonet än. Det ser inte ut som om det kan ha mycket mer artilleri. Om alltså, man kan ju kalla in artilleri. Man kan ju köpa en uppgradering som man kan kalla in artilleri för stöd. Ah. Det var fransyskor. Ja, fan det är... Jävla BT5 igen one-shotare. Jag är så jävla förbannad på de där jävla BT5. Något kommer! Ja. Jag är god. Vad har vi där framme? Ah, en Crusader. En fransk Crusader. Vill du jaga BT5 eller VSF? BT5 som jag sköt på död. Wow. Vad fan jävla... Jag ser målet Crusader. Gott kommer. Jag har Panzer 35 tillsammans mig. Men jag blev träffad på sidan. Av en STKF-7105. Nej! Din jävla SS-nazist. Kör inte i min jävla eldriktning. Jag försöker faktiskt... Fuck, det blir ju slagen. Ah. Alltså jag får in alla träffar i den här Crusadens torn, men inga döda träffar. Kanske för att han redan hade dödats. Nej, han levde fortfarande. Nu dog han. Nej, det var inte Crusaden som dog, det var någonting annat. Ah, ja. Det var en BT7 där som... Jag har en BT-biff här. Den kommer jag behöva hjälp med. För jag jag blev skjuten bakifrån. Jag bombar en heavy tank. Är det den som är... Ja, den dog precis. Av en BT5, what? Jag tar en Panzer 2. BT-5 är verkligen cursed. Antingen dör de direkt eller så dödar de helt plötsligt allting. Jag fick en enemy kill assist på Crusader i alla fall. Korps, väntar du på oss eller hur gör du? Jag flyger. Ah, det är därför du står still. Mhm. Jag sprängde någonting. Okej, men då kallar jag också in ett attackflygplan då. Ja, då får du bli på nästa omgång. Nu har jag slutat flyga. Ha! Ta den! Så du inte BT-7, va? Varför fick jag ett japanskt flygplan? Ah, ja, jag fick en archival. Ja, det är random. Vart behöver ni luftunderstöd? Ah fan, det är någon som är bakom mig, den jäveln. Ja, du brukar spana lite fighters bakom dig från motståndarlaget. Ja, det spawnade en friendly fighter också, men jag behöver göra lite undanmanöver. Jävla S35 var ju inte riktigt vad jag väntade mig där. Nej, jag fick precis spö av den också. Men jävla Okej, jag tar min andra stridsvagn här och börjar köra. Jag handelsvärde inte så att jag kunde. Jag har stridsvagn, men för helvete, utslagen från luften av en kulspruta. Ja, det vill jag med. Shit. Du satt ju ändå en stridsvagn. Papperstunt pansar, Adler. Papperstunt pansar. Ja, tydligen. Tycker att tre skott alltså slår ut hela stridsvagnen. All eld! All eld på de nesliga svenskarna! Ja. Han brinner! Han brinner! Och det säger jag i avundsjuka därför att jag själv inte förstår svenska fordon. Där! Fientlig bepansrad bil. Varför har du inte valt Sverige då? Därför att jag får bara felmeddelande om att alla att svenska techfrihet är i beta. Ja, ska. Men jag tror att köpa svenska paket. Jag vet, och svenska paketet kostar väl vara $50? Nej, det kostar 20 euro om du vill ha saven. Det är det billigaste sättet just nu. Ja, jag klarar mig i alla fall. Well, jag brinner. Det här jävla tornet rör sig ungefär lika långsamt som jag springer. Alla som har sett mig gå någonstans vet exakt hur långsamt det är. Ja, fan jävla flyg, helvete, lämna mig i fred. Det är bara du kvar, Jonathan. På hela vårt lag, eller? Nej, vår squad. Har ni slut på fordon hela högen, eller? Ja, slut på liv. Okej, så ni spektatar mig och dömer allt jag gör. Då vet ni det. Jag har gått ut till hangaren och inspekterat. Vi får se hur... Nej, nu... Jag fick crew knocked out. Man får så crap med research bara i 3.1. Jag har visserligen en stridsvagn kvar, men kan jag hoppa tillbaka ut ner eller utan att bli straffad för det, eller? Kör. Ja, kör. Du får inte använda den, men kör den, du kan vänta. Om du kan köra den, så kör den. Då kör jag den. Vi har i och för sig förlorat i princip alla våra punkter, så jag tror den här striden är över. Jo då, den är över. My place in the team, 12. Jag tyckte bättre om när jag körde flottan och var etta. Då är det bara att trycka ready igen, eller hur? Japp, om du inte har något som du törsat. Nej, dock så byter jag till amerikanska tech-friet. Jag tyckte deras stridsvagnar var lite roligare. Är det på 1.3 då? Eller under? Jag har bara reserve allt. Okej. Okay. Jag har liksom inget annat. Vad sa du? Så att jag inte har någonting annat. Okej. Okay. Utan det är liksom, jag har inte, det enda jag har levlat är väl, alltså, brittiska flygplan någon gång innan 2013 typ. Det är väl där någonstans jag ligger med War Thunder. Jag har inte spelat det på ett tag. Okej, så lite skog. Trevligt. Ja, vad sägs om att vi börjar uppe i vänster och går ner mot A? Mm, låter utmärkt. Tyvärr har jag inte min BT, så jag kommer inte gå mot C. Spawn point 1 alltså. Det är spawn point vänster, jag vet inte vilken det är jag nu, men... Ja, det är spawn point. Ja. Men! Du spånar mitt framför mig! Jag såg det där! Men vad fan! Du får ju köra framåt, men vad fan är det här? Det här är ju värre än ardennerskog! Vad gör ni? Vi ägnar oss att ha trafikstockning i tiden. Allt vi behövde är lite rysk lera. Ja. Sociala avståndet. Jag ska skjuta på dig, Von Adler, för att du inte isolerar dig i din stridsvagn. Titta på honom, han isolerar sig inte. Det där är stridsvagnar. Kontakt! Var? Ah! Alltså jag har ju ingen bäringsindikator på den här. Ge mig en förbannad bäringsindikator i ditt lata jävla ryssspel. Jag vill kunna ropa ut vektor för fienden. Det kan du göra. Tacklingen skogsmål. Förlåt, min stridsvagn är lite snabbare än din verkade som. T76, 600 meter. Tryck på M och tryck på kartan var du vill peka ut. Eller tryck på mellanklicka på den tanken, tryck på T1 och 7. Jag håller på router på stridsvagnen. Jag tror det är lite mer effektivt om jag får vara sådan. Nu är det folkstockning på punkt. Man, de skjuter ju tillbaka, det får de inte göra. Nu vill jag köra fram skogsmål så du vaktar lite på det. Du tar upp hela vägen när du sätts upp med bredsidan till. Förlåt. Ja. Jag är nedtryckt bakom en sten. Fienden är och skjuter på mig. Fienden är lite död kan jag meddela. Är det fienden som är på vägen? Jag vill inte vara här när det blir artillerield. Kan jag få akta på er så jag kommer härifrån? Dra in magen så du kommer förbi och fram. Ah, fuck! Crew knocked out med en artilleriskott. Fienden är inte alls död. Någon ljög för mig. Critical hit. Tror jag fick besättningen. Penetrering, förare. Jag står och reparerar på en punkt som inte egentligen är optimal. Jag ser det. Jag blir bombarderad av 2 stridsvagnar. Aj. Och hade ytterligare 4 stycken i... Men vad fan, jag har spridit 4 jävla splittersaker i den jävla fiendevagnen. M1542, vad fan är det för något? Det är en italiensk. En tanke. Vad är det för rej? Jag tror den är 2. Fienden är nära. 0,25. Han gjorde väldigt kort jobb av mig i alla fall. Var det Ole Andersson? Ja. Jag ser honom. Han rör sig. Du får gärna ge honom ett rejält kopstryk. Jag ska göra mitt bästa för att se hur pass bra jag är på det. Jävlar! Tappat visuellt, fienden retirerar. Skogmard, var försiktig rakt fram. Fienden där är skadad. Panzer 300 rakt fram är skadad men inte utslagen. Ja, killa sist. Jag såg det, mitt mål var att puckla på honom men han dog. Jag går in i understöd bakom dig. Panzer 2, 3 stridsvagnar. Mål klockan 12. Träff i jul, M15. Wow, jag fick en artillerisalva rakt i ansiktet. Den här gången överlevde. Vi har egna stridsvagnar på väg in längs med höger flank. Jag har hittills aldrig haft oturen att bli utslagen av en artillerisalva. Ja, det är lättare när man öppet fordon. Ja, det kan jag tänka mig. Hur lång tid tar det för artillerisalvan att komma in? Det beror på vilken experience du har. Det finns uppgraderingar som kan hjälpa med det. Var det stället? Ha! Jag slog ut en Panzer 2C på skitlångt håll, det var vid B-punkten. Där har vi dig. Träff i torn, non-penetration. Jag mår då aj. Jag blev utslagd av JB Moisinak, eller vad fan man... Jag inser att jag ska inte vara på den här kullen och exponera mig. Nej, det kan jag tänka mig låter som en dålig idé för han. Fuck. Där åt jag ett artilleriskott. Hörru pansarbilsjävel, kan du vara vänlig och flytta på dig, tack. Aj, där åkte jag ut. Mm. Jag begär all artilleri på fienden. Jag har en stridsvagn kvar. Ja, fan också, jag tror att jag har... Men jag gjorde bra ifrån systemen nu. En kille, en nazist, två lina. Det var landsens hyfsat. Jag beger mig mot Bertil. Justerar Bertil. Jävla flygplan som attackerar mig. Ta ut det! Ja, det är inte svårt. Jag gjorde tack och lov ingen skada. Junkers har bombat B-punkten. Jag skjuter på Junkers. Så är det en Spitfire också. BTS. Det vet ju alla som har sett Battle of Britain att det heter ju Spitfire. I demand that my squadron be given Spitfires. Hela den historien har faktiskt väldigt underhållande därför att den måste sätta sig i sitt sammanhang. Och sätter den i sitt sammanhang är den ännu roligare. Spitfire kraschade i närheten här. Jag skjuter piloten i ansiktet. Då, vem av oss är det som avancerar i hög fart mot C? Du! Kan du gissa? Ja. Vem brukar det vara? Alltså jag håller inte. Alltså är mina KSB-skyttar på den här vagnen bara ett dekoration eller? Tryck på mellanslag och kolla. Vi får se. Nej, det var de inte. De kan skjuta. Det var bara det att jag hade inte vänt dem mot flygplanet. Så. Men vi avancerar bravo. Target undamaged. Target destroyed. Jag lägger en artillerisalva på C, så retirerar jag lite för att reparera. Låter bra. Jag har bara 2 besättningsmedlemmar kvar. I och för sig har jag ju inte mer än så från början. Så. Välkommen till den franska verkligheten. Ja, jag har ju 3 tag den där. Ah, fan. Tagdan damaged. Vad fan, det är pansarbil. Det ska inte ha några problem med att skjuta sönder. Nu, jag fick den. Fiendens luftvärnsfordon nedkämpat. Rune of down. Ja, jag befinner mig bakom dig och skjuter över din axel typ. Ja, har vi en Panzer 38TF här. Jag ser dem. Skott på mål. Destroyed, vad fan, sköt sönder dem. Artilleri tydligen. Lika förvånad varje gång. Alltså, men jag sköt ju inte, det var min tornbesättning överlevde det där, men inte... Men inte mina KS-beskyttare, det känns som att jag borde... Mina KS-beskyttare... Ha! Taget destroy, det hjälper inte att du gömmer dig. Nej, det kommer Panzer 3. Alltså, vad är det här för jävla missvitsvagn egentligen? Jävlar, vi har en Panzer 3TF här. Hjälp! Ja, jag sa det, men... Jag tänker bara köra en dödsrikt rakt mot C. Du brinner. Han killar sist. Ja, jag fläcker nu och ersätter. Men någon hjälpte mig, tack och lov. Men fick in en crit hit på den så fick nazist. Alltså det här är inte en stridsvagn, det är en tankett. Två torn, två KSP, det är en tankett. Vad sitter du i? Jag vet inte vad den heter, men två torn amerikansk. M2A2. Jag kallar det in attackflyg. Man kan väl ta och flyga med den. Vem är det som ligger och mejar och mejar? Det är den där Chevio. Yes, jag fick B-18! Länge lever B-18! Ah, titta fart, handgranaten blev utslagen. Panzer 2C daken. Detta är Adam Gul, markera era mål. Jag säger det igen, detta är Adam Gul, markera era mål. Ja du, vinna matchen, tror jag är målet. Men det verkar vi göra. Det är då bomb! 3 kills och 3 assists får du säga, och men... en capture får säga så okej. Nej! Jag vill ha tillbaka min B-18! Jag fick äntligen flyga B-18! Alltså jag fick ju en friendly ground unit destroyed med mitt artilleri i tydligen. Ja, jo, det kan hända. Det får bli lunch för mig, men det har varit jättekul att spela med er. Det är mycket roligare när man spelar med folk, kan jag bara säga. Ja. Jag är redo. Jag ska låt mig bara hoppa ut först så. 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 Men jättetrevligt.